står vi här i sovrummet. Vi ser ett rådjur här utanför precis. Gud vad gullig. Vad söt. Precis här. Lilla älsklingen. Nej, vad fin. Det är så fin. Nu har vi smugit oss ner till köket här. Babbadun. Vad fin. Hej. Baby. Det kommer ännu mer. Oh my god. Nej, det är fler. Oh my god, vad de busar. Hej renarna. Hej lille vän. Hej dussingen. Vad nära. Det är massa renar där uppe. De gräver efter Moss. Kolla hur de gräver. Så här nedanför så är det 2 stycken som står och tittar på oss. Där är 2 stycken också. Eller 3. Nu är en ny dag. Och jag är här bak vid huset. Jag har haft otroligt mycket rådjur det senaste. De har ätit upp all mat som vi lämnat ut till dem. De äter väldigt, väldigt mycket. Utsikten här är otroligt vacker också. Men nu ska vi faktiskt upp och titta till energiträdet vid prästgården. Eller vid vandrarhemmet, rättare sagt. För vi har haft arboristen där uppe nu. Och de ska binda fast de här högsta grenarna ihop. Så att ingen vind kan ta sönder någon mer gren på trädet. Så vi ska åka upp och kika hur det går. Om de har börjat där uppe. Eller om det redan är klart. Sen också en till grej som händer idag. Som är väldigt, väldigt spännande. Vi ska få hit möbler från... Alltså gamla möbler som Erik Lindgren hade i prästgården förr i tiden. Och vi ska även få gamla gästböcker. Så det blir otroligt spännande att kunna kolla in de böckerna och läsa. Sen har han även skickat med lite bilder. Så det här är alltså släktingar till Erik Lindgren som har möbler. Så det är otroligt häftigt att få dem hit till prästgården. Så ja, det kommer ni få se i den här vloggen. Så häng kvar och vi ser också att det är väldigt många som inte prenumererar på kanalen men som tittar på videorna. Så glöm inte heller att prenumerera, gilla och dela. Ni kan klicka också på den här lilla klockan så får ni alla notiser på inlägg och shorts och videos som vi lägger upp.
Så missa inte det heller. Nu går vi och kikar då. Så här ser vi då hur de har gjort. Och de har alltså bundit fast alla grenar här med, vad är det för något, rep eller? Ja, men det är så här elastiska rep. Ja, så de kan röra sig lite grann i alla fall. De ska röra sig lite grann, men de ska som inte få för mycket rörelse när det blåser mycket. Så att de inte knäcks. Mm. Men de måste ju alltid kunna röra sig lite, annars så. Ja, exakt. Det är inte bra heller. Så här ser man att det sitter som rep. Som går runt här, så går det runt här. Där går det runt. Till den grenen. Ja. Alltså det syns ju knappt, vilket var väldigt, väldigt bra. För vi tänkte så här, ska man ha neon-orangea rep? Det hade ju inte varit snyggt för det här trädet liksom. För det här är ju ändå en sevärdhet som många av er kommer och besöker. Och det är otroligt mäktigt och fint att fota här inne. Och det är, som ni ser, om Isabelle kanske kan zooma in där på en av grenarna, så är det som omplåstrat. Så att det inte ska skava heller. Så att de har ju faktiskt tänkt på allting. Ska vi in här i vandrarhemmet och fixa i ordning inför kvällens kommande gäster. Mina nya städtofflor när vi är här, för det är lite golvkallt. Därför rekommenderar vi alltid att man ska ha sådana här tjocka strumpor när man besöker vandrarhemmet. Eller tofflor, vilka tofflor som helst. Står i bokningsbekräftelsen också som tips till er som besöker och bokar. Nu ska vi upp och ta emot möblerna. Spännande. Jättespännande. Så då har vi fått in detta här då. Möblerna från som Erik Lindgren har haft i prästgården sedan innan. Alltså så häftigt att få dem hit. Och jag kan intyga att det är rejäla äkta trämöbler. För fy fan, säkert 200 kilo väger den här. Ja, alltså Den var den var tung. jättetung. Alltså du ser, Så fin. handkarvat allting. Wow. Alltså den här måste ju få en bra plats. Nu bara vi in den i Röda huset, för vi har gäster i prästgården som hyr till det idag. Men vi har fått otroligt mycket gästböcker här som ni ser. 1962 står det på denna till exempel. Till november 1963. Alltså hallå. Det här blir spännande att läsa. Wow. Vad häftigt. Okej, ska vi öppna upp här nu? Jag är nyfiken. Ska vi se vad det är. Oh my god, en massa bilder. Spökerierna, eller vad man nu ska kalla det, som enligt utsagor mestadels har inträffat vid fullmåne, Oj. har under alla åren varit en hemlighet som i möjligaste
mån bevarats av de präster vilka residerar på prästgården. Ett och annat har dock sipprat ut och nått byborna, vilket haft till följd att prästfamiljerna haft svårt att få tjänstefolk från byn. Ja, vi har fastnat här nu någon timme och bara läst i alla de här böckerna, så det är så otroligt häftigt att få se, och speciellt de här gamla tidningarna. Alltså det här är liksom tidningar från 1947. Ska vi se här. Så vi ska ju självklart rama in dem och sätta upp här i Röda huset, för här har vi ju jättemycket tidningsurklipp. Och nu har vi ännu mer som inte vi har sett innan. Som ingen har sett innan egentligen. Från, ja men, LaxTon heller. Jag tror att 90 kommer upp hit också nästa gång. Det blir jättekul att gå igenom allt detta med dem också. Men nu ska vi hemåt. Det är ganska sent. Och så vill vi ju inte störa gästerna så mycket i det här huset med att ha tänt och så vidare. Det är otroligt häftigt. Här är lite bilder på Erik Lindgren också. I Borgvattnet. Ja, jättecoolt. Så nu ska jag ge mig på att göra nudlar till middag. Det är äggnudlar med köttfärs och lite så här teriyaki-sås, tänker jag. Så det blir kvällens middag. Sen har jag gjort något väldigt, väldigt enkelt som vi har här i kylskåpet. Och det är ju cheesecakes i glas. Så jag har gjort 3 olika sorter. En med aprikosmarmelad och björnbär, jordgubb och jordgubbsbitar och jordgubbssylt. Clementiner och vindruvor. Det är det som vi ska käka ikväll. Är det mysiga sällskapet här? De älskar de här fönsterbröderna hemma hos oss. För det är som ihåligt på dem. Och det finns många som tycker att de här inte är så snygga. Men vi älskar ju det här gamla här hemma. Så vi har bara låtit det vara kvar. Och de älskar ju det här. Jag har lagat jättegod mat. Jag visar bara vårt lilla gulliga sällskap här. Som älskar värmen från elementen. Babbut. Hej. Hej. Vi är inte så duktiga på att bädda sängen på morgonen. Så det brukar jag göra när vi kommer hem från jobbet. När vi har varit iväg och jobbat. Eller om vi har varit iväg under dagen. Så brukar jag göra det när man kommer hem istället. Och jag vet en som kommer komma nu. Han står redo. Jag visste det. Hej! Är det bästa du vet, eller? Ta snodden. Alltså du älskar när man bäddar sängen.
Så, jag såg också att det var ganska dålig vinkel när jag bäddade sängen, men ja. Okej, fick du zoomis? Jag var så jäkla gullig. Babbut, hej! Det är ju live idag med LaxTon. Klockan 18:15 börjar öppna tiden. Här kommer Filip med spark. För vi blir lite sugna på några chips och sådär. Vi har inget hemma. Men så vi ska promenera bort nu till affären här i Borgvattnet. Med vår spark. Mysigt. Nu är vi uppe vid Prästgården igen. Alltså det är otroligt magiskt väder. Precis varit uppe och låst upp vandrarhemmet också. Och fixat upp det inför entré. Så vädret idag är verkligen så här pimpelfiskeväder. Men det får vi ta någon annan dag när vi inte har entré här uppe. Alltså det är så magiskt fint ute. Jag vet inte riktigt om vi får med det på videon. Men det är så fint. Jag älskar hur man ser. Se om man zoomar in här. Man ser solen som lyser på trädtopparna så här. Det är så fint. Här ska jag se om vi kan visa.
hela borrens djup. Ja. Så djupt är det. Isen är därifrån dit så. Ja. Men vi borrade lite längre ut här, men vi blev jätterädda för att alltså, vi har aldrig varit med om det innan. Det var jättespänning i isen. Alltså det kändes som en jordbävning i fötterna. Hela sjön bara så. Jag vet inte om vi fick med det på video, men jag tror det. Så vi gick lite mer närmare land nu. Och provborrar och kollar djupet. Ska vi se om man ens kan få någon fisk här. Nej, jag tror vi ger oss ut och så bara lite större hål längre ut. Jag vågar inte det. Om jag ska vara ärlig, jag är jättefeg. Hörde du? Isen. Filip var jättenära på fisk och jag också där borta vid mitt hål. Alltså det hugger ju till i dem. Men jag vet inte om vi får stora krokar. För det finns ett jättestora abborrar här, tror vi inte, i Borgsjön. Jag tänkte också visa här hur jäkla fint det är. Kolla månen. Wow. Det som låter nu är några som åker pulka. Men solen börjar gå ner nu så vi ska hemåt. Värma upp oss lite. Det har varit otroligt roligt. Ja, men nu ska vi gå hemåt. Vad tyckte du om fisketuren? Det var mysigt, men Du har fryst skägg. vi var lite sent ute. Ja, Så men, solen gick ju ner nu. ja, 2 timmar ungefär har det varit. Men ingen fisk idag. Vi får väl prova mer gånger, tänker jag. Ja, men alltså, jag tror att som sagt att vi är dels lite sent ute. Men jag tror att också här kör det ganska mycket skotrar. Vi kanske skulle gått ut lite mer mot de kanterna där inte så mycket folk rör sig. Precis, jag tror fisken kanske är rädd också. Jag satte igen mitt hål lite här också så att det hinner frysa igen. Så att ingen trampar in med foten. För det är många som går promenader längs med sjön. Och i och med att vi är ganska nära kanten så vill jag inte att någon snubblar då. Ja, precis. Men nu ska vi gå hemåt. Det är -12 ute just nu. Så jag tänker att vi ska hem och värma upp oss. Och sen ska vi spela in ett poddavsnitt. Nu är vi här i Östersund faktiskt. Jag tänkte att jag ska visa. Det är -22 grader ute. Men kolla vad vackert. En halo här på sjön. Så fint.
visa en grej som mamma hittade faktiskt på nätet. Nej, jag tappar den. Men den har ju skydd i alla fall som tur är. Alltså det är Erik Brännholm. Han var ju en entreprenör. Ja, i byn här omkring och han var väldigt, väldigt känd. Han hade ju mycket marknader och så vidare här omkring. Så det här är liksom en sån här LP-skiva. Ja, och jag vet inte, är det dikter han läser upp? Eller Ingen aning. Det är Brännholm, musik och text. Okej, det är musik. Mm. Så är det en låt som heter Brännholm. Nästa låt heter Jämtgubben, polka. Mm. Så han har gjort en polkalåt. Alltså sida B, Vårt Jämtland. Och sen Jämtland är bra. Vad fina. Så häftigt. Det står så här då. Erik Brännholm. Tack vare mitt arbete har jag haft förmånen att träffa massor av människor. Några personligheter har ästat sig fast i minnet och en av dem är Erik Brännholm i Borgvattnet. Som debuterade bakom affärsdisken i Munkfråhögens kooperativ 1926. Varifrån får han sin energi att kämpa som egen företagare i en by med cirka 150 bofasta. Att varje år lockar turister i tusental till sommarmarknad, en spökande och en icke spökande prästgård som 3 egna affärer. Ja, häftigt. Så det här är alltså låtar ägnade till Erik Brännholm då. Tror jag. Den ska vi bevara här i den här kartongen så länge. Vi hade en som bor i byn som har ganska bra koll och så här, känner mycket folk och sådär. Så vi gick igenom lite så här, alltså alla tidningsklipp och gästböcker från Erik Lindgren från förr i tiden. Och han kände igen jättemånga namn så det var väldigt intressant att höra. Och det är mycket historia som man inte har vetat om. Erik Lindgren hade ju till exempel en son som han adopterade från Tunisien. Och vi fick lära oss jättemycket, jättehäftigt. Ja, superhäftigt har det varit. Det är strålande blå himmel, eller på att säga. Det är ju det, men det är bara att det är börjar bli mörkt nu. Ja, och så ser man små snöflingor. Det ser så mysigt ut. Är det 25 minus eller något sånt där, så är det väldigt, väldigt kallt. Ja, det är jättekallt och jag tycker synd om dig. För du tog inte med dig termos eller någonting. Nej, men det har gått bra. Alltså inne i prästgården är det ju ändå 15 grader. Jo. Så har man jacka på sig och så här så klarar man ju sig. Men ska man vara en längre stund ska sitta ner så hade jag rekommenderat termos också. Precis, och det är också för er då som bokar vandrarhemmet så kan ni ju hyra till nyckel till prästgården. Men då sover man och bor i vandrarhemmet. Men man kan ju självklart gå in hit och så du får ju tillgång till huset. Om man bokar till nyckeln så får man ju tillgång hit. Och då är det också att tänka på, du kan gå in med skor och vinterjacka och allting. För det är kyligt i huset är det. Men ni får ju också priset, alltså halva priset på... Ja, mer än halva priset. Ja, mer än halva priset till och med. Jag tror det är 70-65%. Mot högsäsong. Så det rekommenderar vi verkligen att ni gör om ni ändå bokat vandrarhemmet. Ja, men det är lite 2 flugor i en smäll. När man ändå kommer hit så får man tillgång till båda husen. Så att det är... Ja. Nu ska vi in i bilen och värma oss lite för nu blir det kallt. Alltså kolla månen bara. Fint, jag älskar, alltså det är så vackert. Wow. Och så är det så fint också när man ser snöflingorna